var är pannkakan? Där. Ska du ta lite pannkaka? Var det gott? Är det din andra pannkaka? Nej. Är det din första pannkaka? Där är det! Där är ju pannkakan, ja. Ska mamma hjälpa? Nej, oj, du kom där. Ja, du kan ta lite med handen. Oj, det går bra. Vill du ha lite vatten? Vill du ha det? Nej, vatten. Inte vatten, nej. Ta ut handen i munnen. Du kan ju äta med gaffel. Inte mig. Oj. Så. Säg, vad vill du ha? Där. Vill du ha burken? Nej. Nej. Vill du ha lite majs och kyckling? Majs. Inte. Vill du ha det? Majs. Nej, inte ärtor, det är majs och kyckling. Ärtor, majs. Vill du ha ärtor och majs bara? Många. Var det gott? Smaka på kycklingen också. Kan du sjunga Blinka lilla stjärna? Bra, Jan. Så många gigar. Ja, många trillar vid sidan. Ska du sjunga Lilla snigel? Anna säger bok. Anna. Nej, du får inte lägga på bordet. Där ska de ligga. Där ska de ligga. Där ska de ligga. Där ska de ligga. John, sjung Lilla snigel. Akta dig! Akta dig, Suga. Annars. Annars är dig! Annars tar jag dig! Annars tar jag dig. Tar du pappa? Annars tar jag pappa! Oj! Ska du ta lite kyckling också? Oj, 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 vad mycket! Oj, inte skrika så! Titt ut.
Kan du sjunga Lille katt? Lille. Här får du lite grann att dricka också. Nu är du törstig, va? Host, host. Kängelbak! John, har du lekt med Ludvig idag på dagis? Vad gjorde ni då? Kaka, flöja, gulla, gulla. Var ni ute i snön? Jag tappade till. Oj, tappade den till? Stolen. I stolen. Gott. Vill du ha mer pannkaka då? Nej, hur många har du tappat? Nej, jag har... Ska du räkna majsen? Oj. Smaka majs. Ska du smaka majs? Vad vill du ha till efterrätt då? Vill du ha lite apelsin? Där är apelsin, ja. Eller vill du ha päron? Päron. Fick du päron på dagis idag? Var är pannkakan då? Pannkaka. Ja, ska du ta lite pannkaka? Ja. Är du mätt? Nej, mätt. Nej, du är hungrig. Du kanske vill ha lite yoghurt? Kaka. Ja. Pannkaka. Vad var det för något?